fjärran äran. Idag är vi i Kungshamn, staden med stort K, Kungens hamn, strax söder om Smögen. Vi har haft en väldigt fin dag i Lysekil och Halmstad. Men nu så har vi landat här för att utforska, sova och bara njuta av omgivningen. Det är en fantastisk stad. Som vi ser här i Kungshamn så är det väldigt mycket vita grejer. Vi har vita bilar, vita hus, vita flaggstänger. Vita människor. Men det finns en sak som inte är vit. Och det är deras hjärtan. De är röda av kärleken. Vad säger du, Jonathan? Sannoliken. Rött som blod. Det finns även ett rikt djurliv här i Kungshamn. Vi passerade förut några äldre damer med ute med två hundar. Väldigt trevliga. Väldigt trevliga. Vi får se om vi träffar några mer. Vilken färg hade de? Vit och svart. Vit och svart. Precis som cyklarna. De är svarta. Ja, det är också en sak som skiljer. Vi ses. Här i Kungshamn är det väldigt trångbott. Man vet inte om man går in på någons tomt eller om man är på frimark. Det är ett problem vi har upptäckt. Bryt! Det funkar inte. Vi kör igen då. Vi går upp och tycker jag. Vi går upp. Vi kör igen. Här i Kungshamn är det väldigt trångbott. Man har svårt att veta om man är på privat egendom eller om man råkat komma in på något officiellt stråk. Ja. Jag vet inte riktigt var vi är, Albin. Nej, det verkar som att vi kommit fram till några båthus här. Men vi ser några bryggor här borta. Vi går bort och kollar. Det här var inte mycket vitt. Båtarna är vita. Det är inte så ovanligt. Men båthusen, de håller den klassiska svenska röda färgen. Som ni kan se här så har vi hittat två väldigt privata bryggor. Vi går vidare. Vi står här, mitten av Kungshamn, och vi har hittat något fantastiskt. Jonas, vad är det? Mumindalen, Mumintrollet, deras hus. Det är inte varje dag man får se sådär. Kungshamn av alla platser. Vi måste forska. Man kan prata finska här. Yksi kaksi kolmi. Esse petje. Följ med, så kanske vi hittar något mer. Jo, det var ett fantastiskt ord. Herr talman, statsministern måste ha missat hur det faktiskt ser ut i svensk äldreomsorg idag. Men jag har svårt att förstå hur lösningen på det problem du beskriver är att du låter lärarna lämna strax efter lunch med din arbetstidsförkortning. Tycker jag att det här är ett bra tillfälle att stå och hitta på saker om andras poesi? Okej, ja. Nej, det var inte din fråga. Här på toppen av Kungshamnsberg i blåst och dimma tackar fjärr och närran för sig. Vi ses, samma kanal, samma tid nästa vecka. Ha det bra och sköt om er. Ha allt rätt igen. Och pass er. Signar du. Det här kommer vara sån bra musik. Det kommer ju vara koppången. Här i stillhet och tystnad när marken färgats vit från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag och ett sken i pa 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 pa